Men känner du någon som har dött? Ja, faktiskt några stycken som gick bort för flera år sedan. Den sista bara för 3-4 år sedan faktiskt, som fick den här sjukdomen som heter AIDS då, så på 90-talet, och som gick bort. Och han hoppas jag verkligen är på en vackrare plats nu, för att han hade jobbigt sista åren.